Telefonu. Hey Alexander. Dag, Alexander! Jag vet att vi kommer göra varandra illa, jag vet det. Jag är inte rädd. Du har levt i en konstgjord värld. Insnärjd i konstgjorda känslor. Jag måste lära dig och dina barn att leva i verkligheten. Det är inte mitt fel att verkligheten är ett helvete!